förmiddag på er. Idag så har vi en gästföreläsare här, Niklas från Rydium, som ska prata om serverkonfiguration och Epi-server och Azure. Hon är som ni använder. Ja, så välkommen. Tack så mycket. Jag heter som sagt Niklas Semenvi och jobbar som systemarkitekt och systemutvecklare på Meridium. Jag har jobbat med 9 år ungefär. Nästan alla på Meridium har något slags specialområde. Och mitt specialområde är sök internt på webbplatser. Och framförallt mycket med Elasticsearch, som vi kommer att prata lite grann om idag också. Då är jag det kopplar lite till det här. Jag jobbar på Meridium jobbar vi som team. Och jag jobbar i ett team som heter Zero. Alla team har sådana här amerikanska namn. Så vi har Delta, Foxtrot, Whiskey. Ja, alla de namnen. Och alla de coola namnen var slut. Så vi valde en siffra istället som var Zero. För det var mycket roligare. Vårt team är ett väldigt slimmat team. Medvetet. Vi har bara utvecklare i vårt team. Medvetet just. För att vi vill ha så liksom få överlämningar som möjligt i våra leveransflöden, utvecklingsflöden. Och ett kanban-liknande flöde där vi kan leverera produkter och källkod och allt vad det kan vara på ett väldigt enkelt sätt utan att behöva ha en massa testare och annat i vägen som ja, inga överlämningar och inget på det sättet utan väldigt slimmat. Så vi är bara 3 utvecklare faktiskt. Och ni kommer kika på varför vi bara kan vara 3 utvecklare för vi förvaltar ganska stora saker som egentligen på en traditionellt företag hade kanske krävt en utveckla en bas på 10 personer med testare, kanske QA-människor och annat, operations. Men vi gör det här på 3 personer. Och mycket, kraften till att vi kan göra det är mycket de här bitarna just. Att vi har serverkonfiguration och en administration där vi har liksom skalat bort många av de här bitarna genom att använda kraften i just configuration management och framförallt continuous delivery. Men det ska vi inte prata så mycket om idag. Ja, har ni några frågor så det går jättebra att avbryta och ställa dem. Så det var min fråga. Vi kör en sån här mandatory Meridium-presentation. Det måste jag göra, säger de. Vi är cirka 60 anställda. Vi har ett kontor i Kalmar och ett i Stockholm. Det i Stockholm ligger på Humlegårdsgatan, för er som vet var det ligger. Det är ganska centralt. Och här i Kalmar så ligger vi på Svensknabbevägen. Kanske 2 kilometer härifrån. Jättefint. Vi håller på att bygga ett nytt hus där ute också. Så öppnar vi samtidigt som ni ska flytta ungefär. Meridium är någonting som vi har full transparens. Vad betyder det då? Det är väl Meridium, alltså ingenting är hemligt på Meridium. Utom kanske just HR-frågor om någon, det är den enda saken som egentligen är hemligt på Meridium. Annars är allting helt öppet. Vi har inga så här ledningsgrupper som har hemliga dokument eller så. Utan alla ska få, för att kunna ta bra beslut så tror vi att alla måste veta allting. För det är svårt att ta bra beslut om man inte har all fakta på bordet. Därför är det viktigt att veta så mycket som möjligt. Och det är just någonting att ta beslut. Det är någonting som vi också tänker mycket på med Meridium. Att vem som helst ska kunna ta ett beslut och styra sin egen vardag. Och det är också viktigt att veta väldigt mycket om sin vardag. Vi har inga chefer som sagt direkt. Jag har på pappret en chef för att vi måste ha det. Men vi har liksom inga chefer egentligen. Alla förväntas sköta sig själva. Och det funkar förhållandevis bra. Alla vi vet vad alla löner är öppna. Alla vet vad alla har för löner. Och det är också en förutsättning för att få liksom ett bra klimat. Vi kan välja vår lön själv baserat på vad vi kan se vad alla andra har. Så är det mycket lättare att sätta sin egna lön om man vet vad din kollega har. Om man vet vad han presterar. Så att, det blir inget sånt utan alla får välja sin lön. Och det är helt öppet vad alla väljer. Sen är det såklart en process där. Så ingen kan ju säga att jag vill ha 5 miljoner i månaden. Så det finns ju såklart regelverk som styr upp det där. Men det kan ni läsa på i vår blogg om ni vill. Jag tänker inte gå in så mycket på det. Nytt kontor. December 2018 säger de. Vi får se om det blir sanningen eller inte. Om det kanske blir januari 2019 eller 2018. Det får vi se. Men det ligger bredvid vårt nuvarande kontor. Ute på Svensknabben. Det blir ganska häftigt. Så jag tror vi kommer ha ett hackathon där. I början av 2019 om ni är sugna. Och komma ut. Det är fortfarande i uppstartsfasen. Det är någon designer som bland annat gjort Spotifys kontor som är med och designar delar av det. Så det är ganska roligt. Vårt kundsegment ligger mycket inom näringslivet och offentlig sektor. Och det jag kommer visa idag är en myndighet, tänkte jag, som vi har.
Så vi tittar lite närmare på. Men annars har vi mycket organisationer inom till exempel Röda Korset och Diakonia och mycket sådana organisationer. Vi har mycket fackförbund som Måleriförbundet, Handels och så vidare. Säkert 7-8 stycken sådana. Och väldigt mycket mer. Förutom detta så har vi även ett systerbolag som heter Meriworks. Och de tillverkar produkter. Meridium är ett konsultbolag. Vi hyr alltså ut oss själva till våra kunder och egentligen utför vad de vill ha utfört. Medan Meriworks är ett produktbolag och tillverkar produkter inom just Episerver. Och framförallt tillverkar de en produkt som heter ImageVault som är en sån här DAM-verktyg. Digital Assistant någonting. Och det hanterar egentligen media. Mediaformat, mediakonvertering och metadata kopplat till media och hantering av detta är ett större. Hur man liksom hanterar en stor mängd media. Det är ganska mycket mer rättigheter kopplat till vissa bilder och så där, hur du får använda dem, i vilken tidsintervaller och så vidare. Och ett system för att hantera det på ett bra sätt. Och även sådana saker kopplat till GDPR och annat finns i detta system. Så de sitter i samma kontor som oss och egentligen är samma, de är samma företag. Det är bara att på pappret så är de ett annat företag. Yes, hos oss så jobbar det framför allt utvecklare, konceptdesigners, koncept och designers. Jag drar alla dem över en linje där. Det finns nyanser i det där. Men testare och samt SEO-personer, alltså sökordsoptimeringsmänniskor, jobbar hos oss. Och sen har vi lite så här marknad och sälj och grejer också. Men de är inte så roliga. Vi har en sån här devis, eller vi ska kalla det. Vi vill förenkla vardagen för alla genom att bygga de mest uppskattade digitala tjänsterna. Och då kan man ju läsa på hemsidan om jättefina ord. Vad det här egentligen handlar om. Men det slutändan handlar om är liksom bara hur vi gör det här. Det här är weapons of choice för oss just nu. Och det här är inte skrivet i sten på något sätt. Utan det här är tekniker som har kommit fram för att vi har velat använda de här. Det finns inga regler för vad du behöver använda. Det finns inga regler för att du måste använda någonting av det här. Utan alla har möjlighet att fritt prova egentligen vilken teknologi de vill. Så länge någon tänker sig att ja, det måste finnas någon slags bäring i det här. Någon måste ändå slags betala i slutändan. Men vi har ju hamnat i en situation där vi använder mycket Episerver framförallt. Men runt Episerver så finns det ju väldigt, väldigt mycket mer som du också kan använda. Inga frågor? Ja? Hur ser anställningsbehovet ut? Blir man lite nyfiken på det nu när det är en massa studenter här? Vi tar nästan alltid behov av framförallt utvecklare. Det är ju där den stora bristen finns. Att vi söker ju nästan konstant utvecklare. Framförallt, vi är i Kalmar framförallt, men alltid i Stockholm. Där är ju trycket något ofantligt. Och det är väldigt svårt framförallt att konkurrensen är så himla hård. Men vi söker alltid nästan i Kalmar också. Just nu tror jag vi söker ett helt nytt team till och med. Som vi håller på att anställa till. Men vi är världens sämsta på att typ lägga ut annonser. Utan det är typ så här, ja, annars söker någon så blir vi glada. men som sagt, det här är teknologier som vi använder idag. Och vi har många, många, många mer. Det här är bara de jag använder närmast. Och det är helt fritt att hitta sina egna nischer och utveckla det spåret istället och gå en annan riktning. Och tanken framför det här, att vi är helt öppna, det finns många andra bolag som kanske stänger in sig, typ att vi ska använda Java och den här Jenkins-servern eller vad det är, och det använder vi. Det här är vårt fack. Men då förlorar man ju lite av det här med ständiga förbättringar som vi ofta tänker på, att hur ska vi hela tiden komma nästa steg, för den här branschen går ju så himla fort hela tiden. Och låser man in sig i det här facket och säger att det här vi är, då förlorar man mycket av den här innovationen som kanske finns annars. För det händer ju mycket i områden utanför det här som vi kanske missar. Så vi stänger absolut inga dörrar för någonting, vilket är väldigt viktigt. För många av de här, för 5 år sedan så kanske vi bara hade 4 av de här. Eller lite fler. Men genom att prova oss fram och sådär, och vi provar ju säkert saker, fast sen upptäcker vi att det var inte så bra. Så lägger vi ner dem. Yes. Kodstandard och sådär, alltså jobbar ni med någon speciell kodstandard i teamet eller sådär, då låter det vara hyfsat fritt också? Hyfsat fritt låter det vara. Vi har
strukturstandard, en arkitektuell standard oftast som sätts upp. Men själva kodstandarden i sig är ganska fritt. Men det finns ju en kodstandard ofta i de språken som vi använder oss av. Och vi försöker följa den så nära som möjligt. Men i övrigt så är det inte så där jättemycket. Men vi har ju en strukturell standard där vad saker ska heta och ligga och sådär, som vi ofta följer. Men det är ju inte skriven i sten på något sätt. Vi ska titta lite närmare på just den här, för det kan ju kännas lite, kanske lite ny för de flesta. Vi använder ju nästintill bara Episerver idag för våra produkter eller tjänster vi bygger eller webbplatser. Och den kan kännas lite konstig för att ni har säkert aldrig stött på den här. Ni har säkert läst ordet förut, ni känner ungefär kanske till vad det är, men ja, lite förklaring på den egentligen tänkte jag. Och varför skulle man använda någonting som Episerver när man kan bygga något eget? Det är någonting som när jag var student i alla fall, då ville inte jag använda något färdigt. Jag ville bygga allt från grunden, för det var ju roligt. Men Episerver är ett CMS-system. Det är kanske inte alla som ens vet vad det är. Och det är ett content management system. Och egentligen WordPress är ju samma sak. Alltså ett system för att publicera innehåll på internet. Och det fina med Episerver, det är ju det att mycket av det som är väldigt tråkigt gör Episerver åt en. För att Episerver är byggt för att användas för väldigt stora organisationer som kanske har 50-60 redaktörer. Och de vill kunna publicera innehåll såklart. Men även kanske typ tidsstyra publicera innehåll. Och sen kanske det ska, i vissa fall så är det väldigt kritisk information. Alltså så här information som enligt lag måste vara skrivet på ett speciellt sätt. Och då måste det kanske gå genom speciella flöden och grejer. Någon annan redaktör som måste titta på den här texten innan den får publiceras. Och sen kanske det ska till en jurist som ska glo på det här också. Och sådana här grejer är liksom ogärna man bygger sådana här grejer. Och Episerver har allting sånt inbyggt i sig från början. För att hantera det här, massa flöden och schemaläggning av grejer och sådana saker som kanske ska hända ett viss tid. Att mycket av det här sådana grejer som är redan färdiga. Men det fina med Episerver är att vi utvecklare, vi får ju bygga allting som är roligt istället. Allting det här som man bara vill att det ska funka finns där redan klart. Och är väldigt bra och väldigt väldokumenterat. Och det är väldigt skönt framförallt att utveckla Episerver. Det är gjort av utvecklare från början och inte av någon sån här corporate management person som drömde ihop någonting, utan det är gjort av utvecklare. Så det är väldigt skönt för andra utvecklare att arbeta med det här. Eller nu på .se till exempel är byggt Episerver, om ni inte visste det. Och det framförallt så sparar det väldigt mycket tid att använda det här systemet. Men det är som sagt ganska dyrt, så jag förstår att man kanske inte har labbat med det. Men jag hoppas att jag får möjlighet att visa det lite mer sen. Och vi kommer gå in lite i Episerver lite senare. Ni kommer få se lite av grunderna när vi ska göra lite andra saker senare. Men jag förstår att Episerver kan kännas väldigt stort och läskigt. Och framförallt väldigt så här amerikanskt corporate. När man går in på deras hemsida har man väldigt svårt att få en överblick av vad det här är. Men det är egentligen det vi använder och använt i snart kanske 15 år på Meridio. Men det är som sagt ingenting som är skrivet i sten heller, utan vi testar gärna nya saker. Men kundsegmentet inom Sverige är väldigt stort inom just Episerver. Då Episerver är från Sverige. Så att, det är väldigt bra för oss att använda Episerver just. Och Episerver är faktiskt väldigt bra på det som vi ska prata om idag just. Att hur vi kan konfigurera upp saker på ett bra och strukturerat sätt. Hur vi kan leverera kod på ett väldigt säkert sätt. Episerver säljer till och med egna lösningar för det här där de hostar allting åt den i molnet och gör mycket av det här åt den. Man kan köpa tjänsterna dem egentligen. Och då får man ju någon där riktig säkerhet i det att man ingenting kommer någonsin gå ner kan jag säga, för de är extremt noga. Vi går vidare och lite vad det här startade egentligen. Det vi ska gå in på nu, det är ju liksom hur konfigurerar vi upp saker och automatiserar saker som vad är vitsen med det? Och lite början här. Och det är en kollega till mig som säger keep calm and automate everything. Och det man menar är egentligen typ att allting som han är tvungen att göra två gånger som manuellt arbete vill han automatisera. Det är ganska hårt. Men det driver på utvecklingen ganska hårt. Och från början så hade inte Meridium så mycket av de här konfigurationsbitarna och continuous delivery och så vidare. Men i och med det här tänkt att automatisera allting som vi gör manuellt
så kommer man ganska långt. Så vi kan ta lite exempel på vad vi har automatiserat som vi numera gör. Till exempel varje onsdag, inte varje onsdag men ofta, och torsdag, så har vi matbeställningar till Meridium där vi beställer lunch till oss. Och sen har vi ungefär en sån här dragning där någon berättar om någonting intressant. Och matbeställningar, det var ju ett jäkligt jobbigt. Det var ju någon som skulle gå med en penna och papper där och man skulle fylla i, vad vill du ha? Så vi byggde en slackbot så här. Så den kan du skriva till så här, hej slackbotten, jag vill ha pizza. Och så här, poff. Och sen så, när det är dags för beställning så printar den ut ett papper och det skickas till en pizzeria. Och sen kommer det pizzor. Jättebra. Vi har en kund som väldigt ofta vill ha sån här, hur mycket tid har ni lagt på det här projektet? Och vi har ett sånt här jättejobbigt tidsrapporteringssystem där man var tvungen att gå ut i en databas, CSV-fil och gräva ut och hitta det här ID-numret. Och, ja, det var jobbigt. Så då byggde vi, de har Microsoft Teams, det är ungefär som Slack fast Microsoft-variant. Byggde vi en bot till dem. Ja, nu får ni ställa frågor här mot den här botten över tid. Så slår den mot vårt tidsrapporteringssystem och gör de här fina uppställningarna. Så vi inte behöver göra åt det längre. Vad har vi gjort med? Vi har hela vårt intranät har vi automatiserat. Det är egentligen bara en bot i Slack. Du ska ställa vilka frågor du vill till den. Så kommer den leta i intranätet åt dig. För det var jobbigt manuellt att leta i intranätet. En SharePoint-historia. Så den ligger också där. Du kan bara ställa en fråga mot den. Bara lön. Och då kommer den bara lista allting som har med lön att göra. Vi har massvis med mer. Men statusuppdateringar kan man också göra. Alltså, och mitt team, vi har en sån här fräsig dashboard där man kan se hur vårt det går för vårt team. Hur mycket vi har att göra, om det känns bra just nu, om det mår dåligt på något sätt. Om vi har ju ja, massa frågor man ska fylla i egentligen. Och det där var ju jobbigt att göra. För då var man tvungen att gå in någonstans och fylla på de här uppgifterna. Då har vi också ett mission i Slack heter det. Där vi startar ett uppdrag och så kommer den bara ställa en massa ja- nej-frågor. Och lite sådana här kanske 3-4 alternativ. Så bara klickar man sig igenom det där. Och sen så, pop, så uppdateras den här vår dashboard där vi kan se teamens välmående över tid och sådana grejer. Och vi har mycket, mycket mer som är automatiserat. Men det vi ska prata om idag, det är ju rena mjukvaruleveranser egentligen. Det är egentligen det som det hela handlar om. Och det är ett lite större område. Det är ju inte bara en liten slackbot som det handlar om där. Utan där är det ju lite mer som händer. Och i samband med att den här killen som med skägget som ville automatisera allting så introducerade de det här för oss. Team City och Octopus Deploy är två verktyg som används ganska mycket med Meridium. Uteslutande nästan. Vi ska gå vidare på det sen. Och det man kan förklara det som, vi kan titta lite på de verktygen istället. Ska vi se, jag har en mus där. Det här är Team City heter det. Här ligger alla våra projekt, eller här ligger alla våra projekt i en lång lista i olika Teams-projekt. Det här verktyget gör är att varje gång någon checkar in någonting eller pushar till Git så bygger den ett paket av det här. Med alla konfigurationer som kan tänkas vilja ha för olika servrar. Plocka bort onödiga saker som så här oändligt djupa Node Modules-pakethistorier. Och allt annat man kan tänka sig som man inte vill ha kan man konfigurera upp som det här verktyget då kommer göra. Det här verktyget gör sen det är att den bygger liksom ett paket av det här, egentligen en zip-fil, fast det heter en nuspec-fil i vår värld. Som har all information i sig. Så då har vi allting packat och klart, den är rensad och ren och det finns inte en massa dependencies och höger och vänster och så vidare. Och det är väldigt ren. Därefter använder vi det här verktyget då som heter Octopus Deploy. Ett verktyg har liksom alla våra servrar. Och olika, om det är rött så har det gått dåligt. Har det gått grönt så har det gått bra. Och det här är våra interna servrar. Och som vi ser här så har vi framförallt en QA-maskin. Och en UAT-maskin. Och QA står för Quality Assurance och UAT, vad står UAT för igen? Fina ord för när kunden testar saker. Ja, acceptanstest kallar vi den fint på svenska. Ja. Och den här, när den här bygger ett paket, då kommer det automatiskt dyka upp i det här verktyget. Så att vi, när paketet, vi säger att vi kodar en massa i Visual Studio i vårt fall. Och sen säger vi att Git pushar det här till servernivå developer branch. Då kommer det här Team City-verktyget automatiskt bygga det här. Bara, plop, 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 plop.
och skapat paket av det här. Och sen räcker det med att vi går in i det här verktyget, hittar vår sajt här, vad det nu kan vara. Diakonia till exempel. Och sen kan vi säga, ja, men nu det här paketet vill vi bygga till den här servern. Och så tar det någon minut och sen så är den uppdaterad automatiskt. Med just den serverns konfigurationer. Rätt. För till exempel vår QA-server ska ju ha en annan databas än kanske vår UAT-server. Och väldigt, väldigt, väldigt mycket fler inställningar. Det var en väldigt snabb crash course, kände jag där. Men det här är faktiskt inte det. Det här är vad 90% av våra kunder använder på Meridium. Men vi ska kika lite på andra sidan mynt. Då är det framförallt lite hur det skulle kunna gå till. Och hur det ibland går till också. Vad är skillnaden mot det här arbetssättet? Men framförallt nyckeln till det här är ju den automatiska kopplingen mellan det här Team City-verktyget och GitHub. Hur vi kan få det att automatiskt bygga. Men på andra sidan myntet då ska vi byta skärm lite bara. Då är det här klassiska som ofta fanns för ett par år sedan. Som är där det fanns en operations-människa i en ände. Och ibland fanns det en QA-människa också i mitten som behövde göra någonting. Hur gick det här till då? För nu är det vi som utvecklare, vi kör ju hela vägen fram. Och ibland så finns det en testare emellan som innan vi trycker på den sista knappen. Men och på Meridium så pratar vi ofta om någonting som vi kallar T-formade människor. Alltså människor som kan mer än en sak. När man har en specialitet som är liksom det, och sen kan man ytterligare saker. Man kanske inte är expert på dem, men nog för att liksom kunna hantera dem ändå. Men sen finns det en annan som kanske är expert inom det andra området som hjälper till och sådär. Men alla människor kan ändå lite om det här området. Och det är väl egentligen det som är motsatsen här då. Att här kanske bara utvecklare, de kanske bara kan utveckla. Den här quality assurance-människan i mitten, han vet hur man deployar saker till test. Det är hans grej. Och han kan göra den här performance-testing och sådär vidare, gör han. Och sen slutligen så har vi någon annan människa som på IT-avdelningen där som ska lägga upp den här koden som är testad och klar. Och lägga in det här i produktion. Och någonstans däremellan så måste det ske en himla massa överlämningar. Development-människan, han måste skriva en massa dokumentation för hur det ska göras, vad är gjort. Och hur ska du göra det här? Hur ska du testa det här? Och sen måste han även skriva till den här operations-människan kanske typ så här, det här behöver du lägga in, det här SQL-skriptet ska in, den här ska in på den här platsen och så vidare. Och det där äter tid och det blir ofta fel. Och det är framförallt de här flödena som vi pratar om, hur snabbt vi kan leverera saker, tar ju väldigt mycket stryk när man har ett sånt här flöde. Och vi har ett par skräckexempel på det här som vi kan ta upp. Vi har vissa leverantörer av servrar har ju ett väldigt hårt säkerhetstänk, tänker de. Och när vi ska leverera någonting till dem så får vi någon sån här teamkoppling där de kan sitta och titta på när vi levererar kod. Och det är någon slags här, för de förstår att de inte kan leverera koden själva för att det skulle vara väldigt jobbigt om de var tvungna att fysiskt flytta filen till den här mappen. För det vill man inte göra. Utan då sitter de och tittar på när vi gör det här istället för att då kan de se att vi inte gör någon hyss på den här servern. Utan de litar ju blint på att den här koden vi lägger in, den är liksom vi bara, man litar blint på att det finns ju inget elakt i den utan den kan man ju inte se. Men bara så länge vi inte rör någonting på servern. Och det här äter ju också ofantligt mycket tid att vi måste koppla upp mot den här människan och han har inte tid just då. Och sen till exempel om man ska göra bara en minsta bugfix då så är det tar det ofantligt lång tid. Och då blir man ju extremt noga i den här första fasen att det får inte finnas några buggar för det är skitjobbigt att uppdatera den här servern. Och då äter det också ofantligt mycket tid när man sitter och letar och letar och letar efter någonting som ja, kanske inte ens existerar. Så den undviker man gärna. Det är väldigt jobbigt att ha den här människan, ofta från Indien, som sitter och tittar på när jag är inne på en server och flyttar filer. Och sen så ja, man har ingen aning om vad han gör eller tittar på eller sådär, den som han är där. Det är en sån här skön stressfaktor. Och det är många som vill ha det så här fortfarande. Det är, många tror att det finns någon slags säkerhet det här, att det blir bättre på det här sättet. Men ofta är det ju inte så, utan det tar väldigt mycket kraft och tid. Men man får anställa många människor, många får jobb på andra sidan. Det är ju kanske en fördel i det här. Skillnaden är ju istället det här, där man har ett mycket mer agilt flöde. Vi bygger kod, eller vi planerar väl att börja med. Vi bygger det här.
Och sen har vi en continuous integration då, så att vi integrerar all continuous delivery ibland. Vi som utvecklare deployar den här koden. Och vi även tittar, operator, alltså tittar på hur gick det här, liksom, gick det bra? Vi tar feedback, vi tar lärdom av det vi just gjorde. Och så planerar vi på nytt, typ att ja, men vi tittar på det. Vi kanske, lärdomen kanske är att vi låter den här rulla i ett halvår och se hur utfallet blev. Och mycket av det här är ju också att mäta utfallet. Att ha målsättningar med de här. För att bara bygga saker utan att ha målsättningar, då kan man ju aldrig förbättra sig heller. Utan mycket är ju just att ta feedback, ta lärdom av det du gjorde. Och det vi ska kika lite på det som hur vi kan ta lärdom av det vi gjorde också sen, tänkte jag. Och sen börjar vi om planera. Antingen så är det en helt ny grej, eller så fortsätter vi. Men det viktigaste där är den runt omkring. Realtidskommunikation hela tiden. Och det är inte mail, kan jag säga. Utan det Slack är ju ett underbart verktyg för det här med realtidskommunikation. Att ha den här avstämningarna asynkront. Alltså typ, människan behöver inte sitta vid datorn just, utan han ser när han kommer tillbaka så att okej, okay, ja, han har gjort den här grejen. Ja, men då, vad bra, då vet jag det. Då får man inte de här och alla kan se det när som helst, utan det är inte det här att ja, vem skickar det där mejlet in igen? Har han sett det Nisse där borta? Utan alla har sitt egna ansvar att gå in i Slack där. Ingen som kan säga att ja, jag fick inte det mejlet. Och det finns liksom någon slags backlog ändå där i Slack. Man kan ändå gå tillbaka i tiden och titta där. Liksom, vad gjorde vi där förra veckan? Utan det är inte leta i sin mejlkorg där. Och att just ha den här realtidskommunikationen och att framförallt att alla inblandade, inte bara utvecklare, utan även liksom vad vi kallar stakeholders, då, alltså de som har den här produkten som vi uppdaterar, också involverade. Det är en jätteviktig del för att få det här att funka. Att bara utvecklare sitter och pratar inför sig själva, det är inte så mycket. Utan när man får med de här människorna som faktiskt har någon slags insats i det här, att vara med i diskussionen och förstå. Och framförallt förstå ibland vissa problematiken. Även om utvecklare pratar kanske på ett språk de inte förstår, så är det ändå förstå dem nog oftast för att förstå att ja, okay, det där var lite knöligt. När man pratar om det. Det är en väldigt viktig del. Framförallt så lär de sig ganska snabbt när de får vara med i den dialogen. Och kan också ofta delta i dialogen efter ett tag. Vilket är värdefullt. Och det är ett bra sätt att bygga en bra relation med sin kund också. Så att Slack är nästan ett måste eller ett sånt verktyg skulle jag säga. Och som jag förstår så använder ni det väldigt mycket. Så det är bra. Vi ska gå vidare. Vi ska faktiskt inte alls prata Team City och Octopus Deploy, utan vi ska prata den här stora läskiga myndigheten som heter Konsumentverket. Där vi använder en helt annan teknik än den jag just berättade, vilket kan kännas lite onödigt. Men jag vill bara ge hela bilden. Konsumentverket är ligger i Karlstad. En av Sveriges rankade bästa, jag vet inte hur man rankar det, men en av bästa myndigheter i Sverige, mest förtroende. Vilket är väldigt roligt. Och har en väldigt stor webbnärvaro. Och satsar väldigt mycket på det här. Det är deras huvudkommunikationsplattform. Alla myndigheter borde ju ha det som sin huvudkommunikationsplattform. Men det har inte alla tyvärr. Men här satsar man verkligen på sina webbplatser. Vilket är väldigt roligt. Så jag och mitt team, vi har förvaltat den här i 3 år tror jag. Jag tror det är 3. Och gjort väldigt mycket under den tiden. Framförallt har vi utvecklat de här bitarna vi ska prata om nu. Hur vi kan leverera kod på ett säkert sätt utan att vara jättenervösa varje gång vi gör det. För det händer ju, vissa av de här webbplatserna vi ska prata om har ju ofantligt mycket besökare och är ganska viktiga för vissa funktioner i samhället. Det finns så här, det läskigaste med den här, det tycker jag, att vi har vissa beräkningar på sina budgetar och baserat på de beräkningar vi gör så delas det ut de här bidrag för typ matbidrag och bostadsbidrag och sånt där. Så att gör jag fel i dem så får väl 100 000 människor fel bidrag. Vilket är en sån här lite läskig faktor tycker jag att utveckla. Men om vi tittar lite på vad den tekniska miljön är för den här, så har vi 8 webbplatser idag. Det där utökas antagligen nästa år. Varje webbplats har en dev, test, stage och prodmiljö, minst. Det betyder att vi har sammanlagt 32 instanser av de webbplatserna. Och sen finns det mycket mer instanser som gör andra saker också som vi har. Jag tror vi har säkert lika många till som gör som alltså subsystem till de här sajterna som gör mikrotjänster så att säga. Kan man säga. Som vi också förvaltar på något sätt. Vi har 36 databaser tror jag.
Varje sajt har ett eget sökindex, en sökmotor, så vi har 32 sökmotorer egentligen som vi måste förvalta. Och mycket, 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 mycket mer har vi också. Jag orkar inte, jag började titta i den här listan och bara, pff, jag tar upp det viktigaste. Och vi är då tre utvecklare som förvaltar det här idag. Enbart från vår sida vill säga. Sen har Konsumentverket en väldigt stor webbnärvaro. Så att de har ju personer på sin sida med ganska hög kompetens. Vilket är en väldigt bra förutsättning för att bygga bra saker. När man inte bara har lämnat av över hela webbansvaret till någon annan. Utan man som kund och som drivare av en sajter. Att man också har en ganska hög kompetens. Man behöver inte vara utvecklare. Men man har en förståelse för webben på något sätt. Och det vi vill undvika framförallt. Det är någonting som skedde i Kalmar kommun för 2 veckor sedan. Det är så här, jag var helt i chock när jag såg den här på Facebook. Det var så här, det här liksom är för mig 2018 någonting som jag så här, va? Vad sa du just? Såna där grejer känns ju som 1800-talet för mig. Där jag blev lite mörkrädd och funderade lite på hur det hanterades. För vi jobbar ju med att ha väldigt höga upptider och kunna göra leveranser utan att egentligen användaren ska märka någonting. Och det är väldigt skönt för oss till exempel om vi råkar introducera till exempel en bugg. Att vi kan leverera den här sajten utan att ingen märker det. Vi kan liksom typ, där var en bugg. Så kan vi mer eller mindre bara leverera den inom några minuter, hela den här webbplatsen. De här 10 000 användarna som var inne samtidigt, de märkte aldrig ens att hela sajten bara fick en ny version. Vilket är en väldigt stor förutsättning för att kunna leverera på ett sånt sätt. Och mycket av det har ju med att man inte behöver göra mycket av de här konfigurationerna manuellt. Utan att det är mycket automatiserat, de här flödena. Och vi använder det här. Azure. Någon som har använt Azure? Någonting. Du har använt Azure? Ja. Någon som har använt Amazon? Eller Googles moln. Azure och Amazon och Google är ju i princip samma sak. Fast man kopierar ju varandra något makalöst mycket mellan de här. Det finns ju väldigt subtila skillnader i de här molnen. Alla har ju sin nisch. Liksom Google har ju AI. Amazon har ju bara storlek och massa. Och Azure har ju, jag vet inte riktigt vad Azure faktiskt. De kopierar bara allting alla andra gör ungefär. Det är som klassiskt Microsoft här. Åh, den verkar bra, den tar vi också. Men Azure är väldigt bra för oss som är väldigt .NET-fokuserade och använder liksom Episerver som är en .NET-plattform. Och vi använder ju mycket Windows-servrar. Och för oss är det ju, ja, jag tror att det kanske är det enda valet där vi har liksom riktiga Windows-servrar. Och vi ska prata lite om varför vi använder Windows-servrar. Man pratar ju mycket om att typ, ja, men Linux-servrar är så jäkla bra, för det är ju fantastiskt. Men det finns ju också ganska stora fördelar med att använda Windows-servrar ibland. Och det är kanske inte Windows 10 jag pratar om utan Windows Server istället. Man förstår man inte skillnaden mellan liksom en Windows 10 och Windows Server. Men det finns ju ganska sköna skillnader när man börjar prata om sådana här grejer. Men lite snabbt om Azure, det är ju en platform as a service. Och inte en, det är ju en infrastructure as a service. Inte en platform as a service. Och jag förstår, som jag förstår så har ni pratat lite om det. Förstår skillnaderna. Så jag behöver inte gå in så mycket på det. Och Azure är ju liksom ett smörgåsbord av funktioner. Det finns ju liksom allt du kan tänka dig och saker du aldrig kommer vilja använda. Du funderar på ens varför skulle jag ens vilja göra det där. Men ja, det kommer finnas liksom om du vill ha det. Men vi använder normalt när vi ska bygga en webbplats så har vi någonting som heter en app service. En app service kan vara liksom vad som helst, en apptjänst. Där kan vi lägga vi kod och den drivs. Så vi behöver inte bry oss hur och var, och vi behöver inte ha en virtuell maskin och den uppdateras och vi kan inte komma åt den utan vi bara lägger vår kod där och sen så förhoppningsvis så funkar den. Och det sköna och det bra är ju det att vi kan inte komma åt den här maskinen. Så vi kan ju aldrig ställa till med någonting. Men den omställningen när jag var van vid att jobba med kanske virtuella maskiner från början och jag tyckte det var ganska skönt att kunna komma in där och ändra den där konfigurationsgrejen i webconfig eller vad det heter. Och se bara, ja, men det funkade. Och sen så glömde jag den. Och så glömde jag den andra servern också. För att det funkade ju på den där. Så det. Men det är väldigt bra att man inte kan göra de grejerna.
jag kan inte komma in och pilla på servern, utan jag måste liksom deploya ett helt paket till den där med förändringar. Och då slår ju det över alla maskinerna jag har. Vilket är väldigt skönt och väldigt bra. Speciellt när man får in nya utvecklare som gärna kanske går in via SSH eller RDP och bara ändrar den här variablen, för det är mysigt. Det gör inte det. Och förutom detta så består det av en SQL-databas, ligger också Azure. Och vi har en storage area egentligen, var där vi lägger våra filer eller blobbar eller vad vi ska kalla det. Det är liksom grundförutsättningen för att bygga en sajt i Azure. Och alla våra sajter bygger på den grundförutsättningen. Men sen använder den vissa funktioner och kanske utvalda bitar från det här smörgåsbordet i Azure. Som också vi konfigurerar upp. Vi ska kika lite, vad är min mus? Vi går vidare lite. Vi kan titta i Azure kan vi göra. Det är roligt. Ni kanske om ni inte har sett det. Boom. Så här ser Azure ut. Det här är faktiskt Konsumentverkets Azure. Den här är dyr. Här har vi alla de servrarna som Konsumentverket har i Azure. Det här är alltså de jag kallade App Services. Här har vi UAT-maskiner, vi har dev-maskiner, vi har testmaskiner, vi har maskiner som inte används, vi har system och annat. Vi förvaltar inte allt av det här, utan vi är ju bara en av många konsultbolagbyråer som vi har i samma Azure, som vi delar den här. Men alla de här är webbplatser som finns inne i Azure hos oss. Och sen har vi såklart en jäkla massa databaser. Som också ligger här, så på ett samma ställe. Vi har några virtuella maskiner fortfarande. Av anledningar för ofta så ibland finns det ju liksom mjukvara som vi måste bygga som faktiskt inte funkar på en sån här maskin som vi skulle vilja använda. Då måste vi tyvärr använda en virtuell maskin ibland. Men det är ju inte roligt, för då måste vi hålla koll och uppdatera den där själva. Det vill vi helst inte göra. Och det här är ofta de delar som fallerar oftast. Att den här maskinen bara går ner eller när Windows Update hängde sig. Någonting annat spännande. Utan de här undviker vi ju gärna, även om det är väldigt skönt att kunna gå in på maskinen och se den. Så är det liksom, felfaktorn är definitivt högre på de här maskinerna. Och vi har mycket, mycket mer. Men om man går och kollar på en sån här till exempel, vi kan ta konsumentverket.se. Vi går inte in på prodmaskinen, vad vi tar den där maskinen. Så klickar vi på den här och så har vi genast alla de inställningar vi kan tänkas göra då på den här maskinen. Nu säger jag att det här är en maskin, och det är det inte. Utan det här är ju ett kluster av servrar. Den här skulle kunna bestå av 100 servrar, utan jag klickade på. Den skulle också kunna bestå av en. För att vi kan ju lastbalansera den här både liksom i alla ledder egentligen. Just den här har nog bara en. Men det är väldigt lätt för oss att bara gå in här och sen kan man skala upp eller skala ut baserat på vad vi kan skala upp den till exempel. Och då får vi reda på tänka den lite. Eller vi skala ut den kanske. Ja. Så får vi bara en liten stapel här. En instance count. Och så kommer den spåna så pass många instanser som jag skulle vilja ha. Och det här går även att automatisera till exempel. Om den här första maskinen går över 90% CPU så spånar en maskin till. Och så lastbalanserar du mellan dem. Och när den går ner igen så sjunker den. Vilket är väldigt skönt sätt. Nu använder vi faktiskt inte det här just nu, för vi har aldrig haft något behov av det. Men möjligheten finns som vi skulle behöva. Att just använda oss av fler maskiner. Vilket är väldigt skönt på ett bra sätt. Azure är ganska stort. Det finns ganska mycket att lära sig. Jag kan långt ifrån allt. Men just de här bitarna är väldigt sköna. Och alla de inställningar vi har pratat om, vi pratar configuration. Så här inne så kan vi faktiskt göra allting som vi kan tänka oss att vi behöver. Vi kan välja vilka versioner vi har, vilka POP-versioner, Python-versioner, Java-versioner. Och även då specifika inställningar här. Där har vi kanske inga, vi har en timezone-inställning, vilken tidszon vi vill egentligen ha våra sajter på. Men här kan vi liksom overrida inställningar som vi annars skulle göra i källkoden. Men det är ju på det här egentligen, när ni deployar hit så är det egentligen bara att det faktiskt är en längre kod som skickar dit. Ni sätter inte upp inställningar för servrarna som körs, utan det är färdigt. Det är färdigt, och det är det jag pratade om lite det här. Vi använder ju Windows-servrar. Och de har ju liksom allting som, när vi deployar en .NET-applikation, att de här Windows-servrarna, de är ju färdiga för det. De är byggda för det bara ända det ändamålet egentligen. Så de är ju liksom klara. Och vi behöver inte installera någonting på servern. Allting finns där.
Vi kan ändra grejer om vi vill, men generellt behöver vi inte göra det. Det enda vi brukar ändra är typ vilken tidszon ligger den här servern i. Annars hamnar den ju gott till, vilket kan vara ganska oskönt. Men annars så är det väldigt lite vi behöver göra. Men vi har ju däremot konfiguration på liksom applikationsnivå. Där vi kanske vill, på den här sajten vill vi använda den här databasen, det här sökindexet. Vi kanske vill ha den här inställningen för att ja, de här no reply-mailen ska skickas på det här sättet och så vidare. Den typen av konfiguration lägger vi ju i koden istället. Så vi konfigurerar aldrig servrar egentligen om vi inte måste. Sen kan vi göra det, men vi försöker undvika det, för vi försöker ha allting i. Så vi, liksom, i det här paketet vi skickar upp så finns allting. Och vi ska kolla lite närmare på just det, hur vi gör det. Ska vi se om jag har rätt skärm också. För att göra det så använder vi byggsteg som ser ut så här. Vi ska gå in och kolla lite på de här. Men det går egentligen ut på att när vi gör ett paket på samma sätt som vi nyss pratade om i Team City, fast här använder vi Visual Studio Team Services istället, eller nu heter det Azure DevOps numera, så har vi diverse byggsteg som den här går igenom. Och det här är ett exempel på ett byggsteg till en av våra utvecklingsmaskiner. Jag tänkte vi skulle ta faktiskt och bygga en sak också. Men här kan vi se, om vi tittar lite snabbt på den här, Get Source där uppe, så har vi hallokonsument.se, och det här har vi Develop-branschen. Och när det sker ett bygge till den här branschen, antingen så sker det automatiskt eller manuellt, att vi måste trigga igång de här byggena, så kommer den köra en NPM-install. Den kommer köra build production files, alltså så att vi kör alla frontend-filer och sånt där i vår byggserver. Vi litar inte på att den här utvecklaren som har suttit och hackat CSS där, liksom att han har minifierat allt det här fint och korrekt, utan det här gör vi i byggservern. För att annars får vi såna här fina merge-konflikter och sånt där. Vi uppar vår version lite automatiskt. Och det är för att vi ska kunna släppa sådana här, vad ska vi kalla det? Vad kallar vi det? Cache bust. Så att vi ska kunna, när användaren kommer in på sajten så vill vi kanske att de har en cached version av CSS och så vidare. Då vill vi kunna slänga på en versionsflagga på det här om vi skulle vilja. Och som kanske har programmerat lite .NET så vet vi kanske vad NUGET är, men det är egentligen samma sak som kanske NPM i vissa fall. Att vi har hämtat hem så paket som vi använder oss av. Och sen bygger vi vår solution via MS Build. MS Build är en ofantligt kraftfull motor för att liksom göra om källkod till DLL-er som har väldigt mycket kapacitet i sig som man inte tror. Den kan göra väldigt, väldigt mycket. Och till slutligen så deployar vi det här paketet till Azure. Det här då kan ske både automatiskt eller manuellt beroende på hur vi ställer in. Så att när vi checkar in kod generellt, typ, vi säger att ja, vi vill ha den här utvecklingsbranschen, poff! Då bygger vår development-maskin i Azure automatiskt. Det behöver inte vi tänka på. Och sen efter en stund när vi har fortsatt koda så kan vi gå in och kolla. Det funkar det här i Azure också? För det händer ju att någonting vi inte har tänkt på. Och sen när vi känner att det funkar, då bara fortsätter vi. Bara men, kör lite test också. Och då kan kunden testa det. Så jag tänkte att vi skulle göra det. Det här är en ganska läskig sak jag ska göra nu. För mig, inte för er. Jag har en kollega då som har byggt en sak. Vi kan kika på den. Den här kommer släppas inom snart. Det här är konsumentverket.se:s testmaskin. Och för snart ett år sedan så blev de stämda av något företag från den här svarta listan över elaka bolag i Sverige. Och den här blev de stämda, att fick de inte ha, för de fick inte peka ut bolag. Men nu är den på väg tillbaka. Och den kommer inom några veckor tror jag. Och vi ska göra en förändring av den här, för det här är en gammal version. Här har vi någon slags kategorisering om det här är svenskt bolag eller inte. Och det ska bort. Och då har jag bett min kollega att han ska bygga det här, vilket är ganska läskigt. Och jag inte har lyckats ens testa den här koden. Men nu ska vi se. Det här är Azure DevOps eller Visual Studio Team Services, som det också heter. Jag tror det kommer byta namn till Azure DevOps inom snar framtid. Vi vill kika på lite kod. Det finns alltså ett helt GitHub konto i den här, kan man säga. Så Git är ju liksom en teknologi. GitHub är ju bara en implementation av Git. Och Azure DevOps eller det här, har också Git i sig. Och vi ska in en sajt som heter konsumentverket.se. Vi ska titta på commits. Då har min kollega Henrik Svensson, om inte det här funkar så är det hans fel. Blacklist no categories har han gjort här. Då ser vi att han har gjort diverse ändringar här i Git. Det här har han inte. Jag har sagt till honom att han inte får trycka till test än så länge. Och det är den här sajten. Om jag har förstått honom rätt så ska den här texten försvinna. Och det kan även då, om de har kategoriserat andra, så ska det kunna vara då europeiska bolag också här. Men man vill inte göra skillnad på dem längre.
av anledningar som inte jag känner till. Men då vill vi pipelina här. Pipeline builds. Vi vill gå in i konsumentverket.se och vi vill till kov.se testing. Här ser vi massa byggen som vi har gjort över tid. Här finns det jättemycket. Är det rött så är det dåligt, är det grönt så är det bra. Är det rött så har vi gjort fel, är det grönt så gick allting bra. Tittar vi lite på vad det här bygget gör så är det som vi såg nyss på min fina presentation. Vi får se om den tänker. Så gör den ungefär som vi nyss sa. NPM install, bygger någon produktionsfil, något PowerShell för att uppdatera en version. Dra hem lite dependencies, bygg det här, släpp ut det på Azure. Det är vad den kommer göra. Och vi kommer snart titta lite på varför vi... För det känns ju som, du vet, här säger vi ju liksom bara bygg det här. Den säger ju inte, berättar ju inte vilken databas, ingenting. Det är ju liksom, vad kommer hända? Ska vi se vad vi har, testing. Det enda vi behöver göra, lägg den här i kö. Queue. Manual build. Ja, då låter vi den vara en stund, det tar några minuter. För den ska, framförallt NPM-stegen tar ju 7 evigheter att hålla hem alla paket som den alltid gör. Så vi kommer tillbaka och titta på den lite, en stund tänkte jag. Vi går vidare en stund. Vi kan väl nämna en sak till. De här byggena stegen, som ni har förstått så kan vi ju helt automatisera det här om vi skulle vilja. När vi bara pressar till masterbranschen så skulle vi kunna få produktion att bygga och bara trycka ut den här versionen automatiskt med rätt konfigurationer och allt om vi ville. Men vi har valt att inte göra det. För vi vill fortfarande ha det sista manuella steget där vi faktiskt ser koden en sista gång för att vara 100% säkra på att det här gått bra innan vi gör den liksom sista valet. Och då är det vi egentligen gör i det sista steget. Och det här är ju ett, och ska man vara 100% DevOps så ska man inte ens göra de bitarna. Men vi har liksom valt det avsteget att det här gör vi inte riktigt. För det är inte, det känns lite läskigt än så länge att ta det i sista steget. Men det man gör i Azure är att man skapar något som heter en slott av en app service. Och slott är egentligen en till webbplats. Och det ligger två webbplatser bredvid varandra. De här webbplatserna, den här kör den nya källkoden. Den här är produktion. Och sen tittar vi på den här som har den nya källkoden. Den har samma databas. Men en annan kodbransch om vi vill ha den samma databas. Och sen när vi känner oss nöjda med den här. Då kommer vi bara i Azure säga att nu är den här kodbranschen den som syns utåt. Och då är den så här redan, vi har kört warm-up och grejer på den så att den är liksom produktionsredo. Och sen byter vi bara det här gränssnittet. Plopp, plopp. Rätt vad det är så är det, har vi bytt. Och det är någonting som vi gör manuellt av för att vi vill se den här innan så att den faktiskt funkar innan vi trycker igenom den här. Hade man velat gå hela vägen så hade man kunnat tänka sig att i ett av de här byggstegen, när den har byggt i Azure efter det, så kör vi någon slags någon bot eller någonting som crawlar igenom den här sajten och kanske letar efter 500 fel till exempel. Eller liknande. Eller ha några sådana här automatiska byggen för att liksom leta efter fel. Kan man tänka sig. Och till viss del har vi det. Inte i det här projektet, men i andra projekt har vi automatiska enhetstester också där. För vi har vissa ganska beräkningstunga applikationer som beräknar något som heter flygersättningskalkulator bland annat. Som beräknar hur mycket ersättning du får om du har fått en försening till exempel. Och det finns, jag tror det är 17 000 beräkningar i den här baserat på vad du har valt i ett flöde. Och utvalt av dem så gör vi vissa av de här beräkningarna i ett enhetstest. Och varje gång vi bygger kod vill inte vi testa och testa de här 17 000, för det var ju omöjligt. Men då kör vi liksom innan det här bygget får gå igenom så måste några av de här beräkningarna åtminstone klara sig. Vi kan inte köra 17 000 men väldigt många kör vi. Och på så sätt så kan vi säkerställa att liksom den här koden faktiskt funkar i de här byggena utan att vi manuellt behöver köra de här testerna varje gång. När du har båda de här miljöerna, ja. Live-miljön och den som ska bli den nya live. Hur sköter ni datat då under den tiden? Alltså, kör de mot samma datakälla under den tiden? Eller? Man kan göra det, finns två olika varianter. Antingen så kan man köra olika databaser. I vissa fall gör vi det. Men i de flesta fallen så försöker vi köra samma databas. För att vi vill ju se exakt samma data på de här. Vilket är liksom väldigt smidigt. För att om vi lägger till exempel... Och det här är också en väldigt stor styrka av EpiServer. För att det kan vara så att vi lägger till någonting i databasen, i EpiServer-databasen, i den nya kodinstansen, då kommer den automatiskt skrivas in i databasen. Men den andra kopian, den är liksom byggd för att jag ska kunna göra det här utan att den här första smäller. Och så att det kan vara så att den här som ligger skarpt, den har mycket mer databasen som egentligen ligger under huven. Men
Det är inte förrän den här byter över till den andra kodinstansen som den faktiskt kickar igång ordentligt. Så att, men i vissa sajter så har vi faktiskt så att vi har olika databaser. Vi kan visa den. Vi har en sajt som heter bilsvar.se. Och den här gör på samma sätt. Och den här har olika databaser av, jag kommer inte ihåg anledningen, men där har vi i de här slottarna så är vi faktiskt tvungna att manuellt kopiera databasen för att det ska funka. Så du gör innan ni verkligen går över så blir det ett litet slott när ni får över den sista datan över till den nya databasen? Eller? Nej, utan vi tar en kopia databasen. Det finns bara en klonad databas i Azure. Och sen så pekar vi ut den här instansen, den här nya instansen med ny källkod, använder den här klonade databasen. Och sen appliceras källkoden på den. Förändringar sker, alltså SQL-skript körs igång och skriver om den här. Och sen så byter vi. Så där ligger det två separata databaser och två separata källkoder. Men det finns inget stopp emellan dem, utan det sker direkt. Det finns inga nedtider. Men kan ni inte få problem då att den aktiva databasen under den tidsperioden, att den uppdateras och sen att datan är i synk? Så att säga? Det kan hända, absolut. Framförallt att vi ska uppgradera vissa komponenter i episoder när vi har stora versionshopp till exempel, så kan det inträffa. Men innan vi gör det, då gör vi en annan rutin egentligen. Det här är för de här continuous delivery där vi gör små saker hela tiden. Ska vi göra större saker så har vi en annan rutin med databaserna. Men generellt så behöver vi inte tänka på det. Men det har faktiskt hänt som du säger, att vi har en fall där någon har gjort större uppgradering av databasen så att den publika sajten faktiskt har smält. Så det är inte helt orimligt, det är det inte. Men generellt så händer det inte. Det där var ett sidospår. Ja, en fråga. Ja, alltså jag tänker en anställning. Mm. Jag sitter och läser lite så står det din profil där under står det, du har flera års erfarenheter av utveckling. Mm. För om jag tänker söka liksom, jag tänker hur har man in? Liksom. Vi tar ju in både, alltså, vi läser en sån här texter, någon våra ledningsskrivare, men vi har både människor som aldrig har pluggat. Programmering är helt självlärda till, ja, jag tror att det beror lite på vilken roll vi söker just nu och till vilket team. Men vi tar egentligen in studenter också. Jag var till exempel student, jag kom helt fräsch från högskolan när jag började på Meridium. Jag hade inte jobbat en dag innan jag började på Meridium. Så att, nej, och det har man inte från början. Det är ju ingen som kan ha det och det är ju alla medvetna om. Utan det är ju... Men det beror ju lite på vad vi söker just då. Har vi liksom till exempel vi ska starta upp ett nytt, helt nytt split, ett nytt team, då kanske för att driva det så kanske vi behöver då ibland en person som faktiskt har några års erfarenhet för att kunna liksom komma över de här första hindren när man har. Men absolut, så det finns inga hinder, utan det är bara att söka. Men nu har jag pratat väldigt mycket, men hur konfigurerar vi, gör vi egentligen för att konfigurera det här? För att, allting känns ju bara väldigt magiskt just nu. Någonstans måste ju faktiskt vi konfigurera det här också. Det kan inte bara vara magi, utan det måste ju också, någon måste ju faktiskt koda det här någonstans. Och så är det ju. För att förstå det så måste man nog faktiskt förstå lite om .NET och ASP.NET, Windows Server och IIS:en. Och har man aldrig jobbat med Windows så känns ju allting kanske liksom typ, vad är det? Men här är det återigen liksom att i .NET så konfigurerar man allting i gammal helig XML. Och det är så att om vi ska köra lite kurs här, så är det ju så att längst ner botten på allting så finns det något som heter en maskinkonfig. Den har liksom standardinställningar för allting på din server egentligen. Hur en webbplats ska fungera. Denna berättar liksom standardsaker, typ att ja, det kanske inte finns någon inloggning som standard. Det finns liksom det här, om du går till den här adressen så kommer du hit och så vidare. När man bygger sin applikation så lägger man generellt in en egen konfigurationsfil som liksom overrider de bitarna man själv vill liksom styra över. Och det här kanske ofta man lägger i sin utvecklingsmiljö. Man pekar ut kanske någon utvecklingsserver någonstans, något utvecklingsdatabas, något utvecklingssökindex och så vidare. Och den är ju ganska skön att ha i sin konfiguration för att bara starta sin webbplats på sin dator och sen börja koda. Och den här liksom overrider då i sitt fall den här maskinkonfigen. Och egentligen på samma sätt fungerar de här servrarna, då lägger vi ytterligare en konfiguration över den här. Som säger att om det här är testmaskinen, då ska du byta ut de här grejerna. Och då använder vi det här liksom som kallas XML Document Transform egentligen. Att vi transformerar
konfigurationer baserat på vilken server du är på. Och det är just det de här byggstegen gör. Att när den kör det här bygget så kollar den typ så här. Ja, är jag på testmaskinen? Ja, då kollar vi den här konfigurationsfilen som är kopplad till test. Och sen kollar vi här, vad ska vi byta ut för att det är testservern? Och det här är någonting som vi kodar in liksom i utvecklingsstadiet. Att om är det här testservern så gör vi sån här grej till exempel. Runtime, insert if missing. Alltså till exempel runtime måste finnas där. Om den saknas i den här vanliga konfigurationen så måste du lägga till den här. Och sen har vi environment variabler då, kanske insert if missing. Och sen har vi diverse variabler där som vi vill lägga till. Om de skulle saknas till exempel. Vi kan också byta ut variabler. De här kanske finns, men på den här servern så vill vi egentligen byta ut den om den har det här namnet. Och just det här XDT som det är, XDT kallas det, förkortningen, är ett väldigt kraftfullt sätt att kunna byta konfigurationer baserat på server. Sen kan XML kännas ganska föråldrat nu för tiden. Nu vill man gärna använda JSON. Och man kan i nyare .NET-versioner använda JSON också. Men XML har fortfarande en ganska stor plats med tanke på attribut. Där det är ganska lätt att se en konfiguration, till exempel att ja, här byter den ut om den här den match XTD location matchar namnet, okej. Okay. Om det är namnet fo, okej, då byter vi ut den. Då ser vi det värdet bar. Exempel. Så här fungerar alla våra konfigurationer på alla våra sajter, kan man säga. Där vi egentligen byter ut konfigurationer baserat på vilken server det är. Och vi kan också skriva allmänna konfigurationer för till exempel bara, är du en produktionsserver, ligger du i Assurance, då får du den här konfigurationen. Så det är inte så mycket magi i botten, utan de här filerna måste man skriva för att få det att funka. Men om du skriver de här filerna, därefter så är det ganska magiskt därefter, så bara funkar det. Jag vet att ni kör ett annat system, vad kallas det? Jag kommer inte ihåg vad ni kör för configuration management. Ja, de i den här kursen så får de välja själva. Okay. Men många har fått Hansibo. Är det något liknande där i läget? Nej, det ser nog rätt annorlunda ut. Mm. Jag skulle säga att stor skillnad här känns att ni gör ju, det här är väl kopplat till Azure, hur det fungerar och gör förändringar där. Ja. Medan de här andra är ju mer en mer generell miljö, ja. Oavsett server eller om det är en container eller vad det är så kan det vara. Ja, det är ju det som är det. Kan gå den aktiv. Det fina är att vi använder ju generellt Windows-server för det här. Och de har ju liksom mycket av det här inbyggt i sig från början. Vi behöver inte fundera så mycket. Utan det är, desto mindre vi pillar på den, desto bättre. Det är så väldigt, bör man pilla så går den lätt sönder. Så att, får vi en så standard server som möjligt med standardinstallationer som har liksom en standarduppsättning så behöver inte vi förändra så mycket därefter. Utan vi, har man exempel en server som bara är väldigt ren, den har ingenting. Då blir det väldigt mycket mer man själv måste styra och konfigurera och sätta upp och så vidare. Men det finns också en skärm med det andra sidan. Men i vårt fall så är det väldigt enkelt när vi får det här liksom väldigt mycket gratis. Det enda vi behöver göra är att styra våra små detaljer. Ska vi kika på om mitt byggsteg klart? Ska vi se om det lyser rött där eller om det är min kollega har gjort ett bra jobb. Nu ska vi se, var är den här ens? Byggde jag rätt så... Men det verkar ju ha funkat i alla fall. Fast den säger att jag fick fel branch. Kolla. Tar det en liten stund för den här. Vanligtvis så tar det ju ingen tid för att vi... Den här uppdateringen tar ju en liten stund att den ska kicka igång sajten nu. Vanligtvis gör vi, när vi levererar den här till produktion, så gör vi den här när vi brukar vilja slotten. Så då gör vi det här själva initiala tänkandet i den innan vi byter över. Så då är den redan uppvärmd och klar. Men det ser inte ut som den har velat riktigt. Det står med fel branschnamn där, så jag undrar lite om den verkligen gjorde det. Vi får se. Men den är ju definitivt långsam, så det är definitivt hänt saken. Ja, det är synd att jag inte kan visa er konfigurationen, men det finns ju tyvärr lite mycket lösenord annat i de där. Annars hade jag gärna visat er hur den funkar egentligen. Vi låter den vara en stund. Den kanske kickar igång.
Har du några frågor kring det? För det var lite tekniskt djupt kanske. För att förstå att det är lite annorlunda mot vad ni gör egentligen. Eller vad man kanske gör vid den här utbildningen. Det är en annan approach till det hela kan man säga. Där vi vill göra så lite som möjligt egentligen. Vår målsättning. Desto mindre vi är tvungna att peta på saker desto bättre. Desto mindre kan gå sönder. Ja. När jag sitter som utvecklare då så att säga. Då har jag en egen... I den utvecklingsmiljön så att säga. Och det garanterar då att jag kommer ha samma konfiguration när jag skickar upp det i staging eller produktion så att säga. Så det är egentligen de här typen av filerna som... Ja, utom det jag har liksom kanske skrivit över. Jag kanske skriver över databasens vilken koppling. Men annars får exakt samma konfiguration. Men just så att man undgår det här problemet att det funkar på min utvecklingsmaskin men inte i produktion. Och det är de här som... Men så finns det ju alltid lite gotchas i Azure till exempel. Uttaget i molnbaserade miljöer. Ja, din maskin kör kanske i svensk tidszon, men den kör ju UTC liksom. Sådana grejer som man kanske aldrig riktigt tänker på. Så det finns ju alltid detaljer som man kanske tänker på, men generellt så är det ju så. Det är väldigt lite som man behöver ändra på. Men när du sitter och utvecklar lokalt, så kan du köra miljön lokalt eller körs det alltid på en server och att det uppdateras? Nej, den kör alltid lokalt till att börja med. Och sen ska ju fungera både lokalt och i Azure, liksom det är tanken när det är molnet. Det är ju en förutsättning. Och framförallt så är det så att utvecklingsmiljön ska ju gärna vara så lik som möjligt. Den där. Men det är ju extremt sällan, jag vet inte om det någonsin har hänt, som någonting som jag bygger som inte funkar sen när vi bygger det i molnet. Det är ju, så länge jag håller mig till standarden så att säga. Vi har, förutom den här byggslingen så har vi någonting som jag kallar sekundär konfiguration. Och det kan jag väl ta copyright på kanske, för jag vet inte, det fanns nog ingen riktigt bra namn på det här. Där applikationen löser sina egna problem. För att de här applikationerna har ofta kopplingar till en del andra system. Och framförallt så har de ju så här, någon PaaS-tjänst kanske. Alltså någon sån här platform as a service. Alltså att de har ytterligare en tjänst som den använder sig av. Och många av de här tjänsterna har ju nästan alla, har ju något slags API kopplat till sig. Som man kan använda sig av. Och det är ofta det där vitsen med dem, att man använder liksom deras API. Och vi vill ju ogärna behöva konfigurera dem också. För det är ju jättejobbigt att behöva liksom fixa med dem också. För att den här tjänsten ska leva. Och någonting som vi ofta bygger de här webbplatserna är att själva webbplatsen när den kickar igång får ansvar att det finns inte den här grejen så du jäkla med skapa den också. Att vi ofta framförallt så när vi använder typ Elasticsearch som vi använder mycket av. Den har ett ofantligt stort API för att göra allt. Och om den här söktjänsten inte existerar, då får webbplatsen som uppgift att du får skapa den här i den här posttjänsten innan du kan använda den här. Så att våra byggsteg inte behöver göra det här egentligen. Vilket är ganska skönt ibland för att den kan vara väldigt självreparerande om någonting skulle gå fel. För att vi har ju kanske ytterligare leverantörer. Vi har till exempel, den här ligger i både Amazon och Googles moln. Och vi vill inte behöva hålla på och gå in i flera molnleverantörer och grejer och sådär. Och därför använder vi istället på webbplatsen att den i sin tur får konfigurera upp den här som den här webbplatsen har fått i uppgift. Att du ska konfigurera den här PaaS-tjänsten på det här sättet. Och när den kickar igång, om inte den finns, så gör den det. Och det här behöver den inte göra så ofta. Utan det kanske den gör en gång när webbplatsen skapas egentligen. Eller om vi förändrar någonting i den här PaaS-tjänsten. Då kanske vi tar bort den på den här Amazon-tjänsten manuellt. Bara pop, bort med dig. Och sen kommer vi på webbplatsen och upptäcker att den finns inte. Och sen skapar den om den. Men då kanske vi har gett den nya konfigurationer som den skapar upp den med. Och ofta så gör vi det kanske från den här slottjänsten. Att vi går in i den här slotten som inte finns utåt, plockar bort den här tjänsten och den här nya koden kommer att skapa den här tjänsten. Och när vi swappar över så använder den nya konfigurationen eller den nya tjänsten som vi har skapat. Det är ganska mycket jobb att göra sådana saker. Men när man väl har de där grejerna på plats så är det ganska skönt när sajten bara reparerar sig själv. Om det skulle vara någonting som skiter sig. Någonting som man ofta inte tar upp i de här kurserna kanske, eller ens tänker på. Men det är ett väldigt skönt sätt att ha sajter som just sköter sig själva lite. Sen kan det ju såklart gå fel. Men Elasticsearch är ett väldigt bra exempel på där man kan göra sådana grejer. Någonting vi ska kika på är monitorering också. Det här är liksom ett ämne som jag tycker är jätteroligt, men som jag har alldeles för lite tid att sätta mig in i tyvärr. Det är sådana här. Det skulle vara jätteroligt att bygga något jättehäftigt som monitorerar halva universum, men tyvärr så har man inte riktigt så mycket tid utan man får ju använda de verktygen lite som finns.
Och en förutsättning för monitorering är ju liksom att det överhuvudtaget finns några loggar till någonting. Och Episerver sköter det väldigt snyggt. Det loggar typ det mesta, lite för mycket ibland. Men allting finns där. Men vi kan kika lite på den monitoreringen som vi har, tänkte jag. Det första vi tittade på där, det var ju det här med responstid, alltså typ performance monitoring. Så här som den här QA-människan i början eller hade som uppgift att titta lite på just hur bra gick det här egentligen. Men vi vill ju inte ha en massa stopp i mitten, utan vi vill ju inte kolla en massa saker. Vi vill ju gärna typ mäta den här tjänsten när den är live. För att någonting man kommer märka när man börjar jobba är att på din utvecklingsmiljö så gick den där jäkligt fort. Men när du slängde på 100 000 besökare, då gick den plötsligt långsamt. Det är jättekonstigt. Och så där märker man generellt inte ofta innan, om man inte har liksom en gigantisk produkt där man har en stor avdelning som just gör lasttester och sånt där. Men generellt så har man inte det, i alla fall inte där jag jobbar. Därför har ju vi något som vi kallar som heter Pingdom, som är en tjänst som vi köper. Där vi då egentligen kan titta på våra olika sajter och se hur de beter sig över tid. Till exempel här har vi Hallå konsument som är den största sajten. Och här kan vi då se ganska snabbt, den här varje kvart gör den här performance-test på den här sajten för att se hur den mår egentligen, hur det går. Och här kan vi se när vi släpper en ny version och börjar logga långsamt, då kan vi ju direkt gå in här och se bara, shit, här släppte vi den 15 oktober, alltså kanske det är en spik rakt upp. Då märker vi att okej, någonting som vi gjorde då gick ju jäkligt dåligt. Och så kan vi börja undersöka det. Och den här tjänsten gör ju väldigt mycket mer, som mäter massa så här CSS och annat, hur snabba de är, och ger även förslag baserat på olika typer av innehåll som finns på den här sajten som laddar hem och tittar på. Men det här är ju liksom, det här gör ju ett rent request mot sajten och drar hem det liksom sajten och tittar på den där. Sen kan man ju titta på saker som CPU och sånt där också. För det är ofta så märker man att sajten går långsamt, och då vill man ju gärna gräva lite djupare än bara, ha, men det gav ju inte så mycket. Sajten går långsamt, vad ska jag göra åt det? Men vad är det då? Så nu kan vi gå in i Azure igen. Nu kan vi ta någon med lite mer data i kanske. Då tar vi en prototyp ändå. Så klickar vi oss in på lite metrics. Och här, vad klickar jag på tror? Data in kan vi då se. Så kanske vi kan add metric. Vi vill ha CPU time. Det är ju ett sätt att beräkna CPU på, som nu var de ganska dåliga kombinerade. Nu kan vi se lite hur CPUn har gått över tid. Och där kan vi ju ganska lätt se om till exempel den här skulle spika över tid. Och antingen så är det så då att vi måste liksom skala ut, att det är så mycket trafik på sajten så att vi måste liksom ha två sajter så vi får dela på den här trafiken. Eller så är det något fel. Och det är ju en avvägningsfråga man måste göra lite när man ser den här spiken. Det är inte alltid du kan göra. Det kan ju vara så att det är ofantligt mycket trafik på den här sajten. Och vi har ju tagit emot ett par så här DDoS-attacker på de här sajterna, och då kan man ganska lätt se att det bara puff, skjuter i taket. Och då är det ganska skönt att ha någonting som man bara kan skala ut. Så kan du säga, nu har du 100 sajter och gör en DDoS-attack på, lycka till. Och det finns jättemycket statistik för det mesta. Tyvärr så är det. Det här handlar om att ni har ingen monitorering. Vi har ingen monitorering själva, utan vi använder helt och hållet deras egen monitorering. Vi har monitorering på Medium. Jag gör inte just den, utan jag använder mig av Azure enbart. Men det finns definitivt monitorering. Framförallt vårt systerbolag gör mycket monitorering. De använder också Azure förvisso. Men de har mycket mer monitorering över hur deras instanser går, antal så här fel de får i sina, och loggar mycket så här, även vissa ibland temperatur på sina servrar och såna grejer. Men exakt vad jag tror de har byggt ett eget verktyg för det här tyvärr, som har de inget standardiserat. Men de mäter det mesta, för de har ju en 24/7 support på det här, och det är väldigt skönt för dem att se när den här instansen peakar kanske, då kan de gå direkt gå in och titta. Men generellt så använder vi det, och därför jag skulle väldigt gärna vilja använda någonting annat verktyg för det. Men Azure har det mesta man behöver i det här fallet. Och det är också därför man köper en sån här tjänst egentligen, därför man använder Azure. Och kanske Amazon också för den delen också. Det är ju att man får ju väldigt mycket av det här på köpet. Sen är det kanske inte lika roligt, att man vill ju gärna bygga det här själv kanske. Men det är ju ganska skönt när man får mycket av det här bara på köpet. Och här, det är inte så ofta man behöver vara in och titta här, men när det väl händer någonting så är det skönt att kunna se det här. Och det finns, man kan gräva sig mycket, mycket djupare i det här om man vill. Det finns ju all metrics man kan tänka sig. Allting du kan göra på servern kan du egentligen få ut här också. Fast i ett annat gränssnitt. Hur hanterar ni loggarna? Azure det också, eller sparar ni in dem
Vi kan komma åt filer och disk. Så vi har filloggar så att, som vi kan komma åt och titta på. I vissa fall använder vi något som heter Elk-stacken, om ni vet vad det är. Det är egentligen en kombination av Elasticsearch, Kibana och Logbits, heter det väl? Logstash heter det. Så heter det. Där vi kan pressa in loggarna i. Och då får vi ett annat verktyg för att titta de här loggarna. Men än så länge, vissa sajter har vi gjort det. Men än så länge, just de här sajterna har vi inte haft det behovet i. För det är väldigt lätt för oss. Vi kan ifrån Visual Studio egentligen se alla loggar på alla webbplatser. Vilket är ganska oslagbart för oss. Då vi alltid mer eller mindre jobbar i Visual Studio. Då kan vi bara öppna den här sajten, titta i loggfilerna direkt. Och få någonting som vi är väldigt vana vid att titta i. Och vi kan väldigt, om det skulle vara någonting som vi ser någonting i loggen, vi kanske inte riktigt kan uttyda det här. Det säger inte så mycket med det här. Så det är väldigt lätt för oss att uppdatera sajten och logga lite mer utan att egentligen gå ner. Så att, och då kan vi bara se Visual Studio fortsättningsvis. Bara, har du fortsatt i loggen? Ja, nu ser vi det. Så vi kan göra ganska snabba uppdateringar. Men absolut så skulle man vilja använda Elk-stacken för detta. Det hade varit väldigt fint. Och ja. När det gäller DDoS-attacker och sånt. Jag antar att vi kan, när det handlar om myndighetssidor, så det kan vara lite mer vanligt. Så, ja, det händer. Hur tacklar man det på plats? Kör du någon redirect då till attacken eller kör du en sån här uppskalning? Generellt har Azure på stöd för att identifiera från trafik. Exakt hur de gör detta är tyvärr hemligt. Men när den väl slinker igenom, för det kan vara så att det är en ganska liten DDoS-attack och då tycker jag att det är, men det kan vara så att de någon gång har hittat en sårbarhet i vår sajt som gör att, jag tror det var någonting med någon språksida någon gång som bytte localization och man upptäckt att den låg switchade localization på en tråd och då gick det jäkligt långsamt. Och då bytte vi ut hela den, vi tog bort hela den sidtypen tror jag det var, swappade bort den så vi hade liksom den här felande sidan i en annan slott, kunde reparera den under tiden. Och sen bytte vi ut. Och när vi lagat den fixen så liksom funkade det igen. Och skulle det vara en riktigt stor DDoS-attack och Azure inte tar hand om den, då kan vi bara skala ut det till en multum. För det kostar ganska mycket pengar att skala. Men gör vi det här över en begränsad tid så blir det inte så mycket pengar ändå. Liksom. Vi kan ju skala upp den här 100 sajter så kan de ju så hantera den om det. Och det tar kanske några minuter egentligen. Vi drar den här stapeln så spånar den bara maskiner åt oss. Och eftersom den har den senaste källkoden så kommer den bara applicera den här samma på alla maskinerna. Och sen så sköter den det här med att, ja, round robbing eller vad det kallas själv. Men det här med monitorering och loggning framförallt, det har ju liksom så här lite etiska aspekter som jag ska titta lite på också. Det finns ju lite sådana här, vad får vi spara egentligen? Och framförallt när vi jobbar med typ myndigheter. Det är ju lite spännande så här. För att jobbar man med så här en e-handelssajt och så vill man kanske så här samla på sig så mycket information som möjligt för att konvertera den här kunden och så vidare. Vi har ju en annan approach att vi vill ju inte ha din data. Du kommer inte med vår data till mig. Jag vill ju ha så lite som möjligt om dig. Jag vill inte veta någonting. Men ibland måste vi ju veta saker. Och det här måste vi hantera på något sätt. Så det är så här omvänt typ. Hur ska vi göra för att inte ha din data? Oftast. Annars får man den här etiska aspekten kanske så här. Ja, kanske kan lagra den. Det är kanske okej. Okay. Men vi vill ju verkligen tvärtom, vi vill inte. Så vi ska titta på några exempel där vi har liksom gått till yttersta för att inte ha din data. Och måste vi ha den ska vi inte ens kunna läsa den själva. Vi ska byta den här. Nej, det var fel skärm. Moral och etik. Och i moral och etik skulle jag även vilja lägga tillgänglighet. För när vi jobbar med just offentlig sektor så är ju tillgänglighet, alltså tillgänglighet på webben, alltså har du någon slags nedsättning eller så vidare. Att du ska fortfarande kunna ta tillvara den här informationen eller komma åt den här informationen. Kunna använda den här tjänsten. Till exempel om du inte kan se så är det ju liksom en talsyntes, det verktyg du använder. Och likadant, vi kanske inte kan gå all bananas med alla JavaScript i hela världen för att ja, den talsyntesen kommer inte förstå vad det händer. Och, så det är också en ganska stor problematik vi har. Och man använder ju framförallt webbstandarden ganska hårt där. Och det här som heter WYARIA kan vara ganska bra att ha med i bakhuvudet. Hur man kan styra informationen för att liksom någon som inte använder liksom sina ögon eller har nedsättningar på något sätt fortfarande kan ta till sig informationen och förstå när saker förändras på skärmen som de kanske inte ens kan se.
Men tittar vi lite på det här ska vi se lite exakt hur långt vi har faktiskt har gått för att undvika att ha din information, och om vi måste ha den så vill vi inte ha den. Så vi går till en sajt som heter hallåkonsument.se som är Konsumentverkets sajt för konsumenter. Alltså typ du och jag och inte företag. Och den här har all information i universum om det ungefär. Och är den sajten som tror har flest besökare. Och de har saker som kundtjänst och man kan ringa till dem och de kan chatta med dem och de kan, ja, den har allt mer eller mindre. Och men den har någonting som heter budgetkalkylen. Starta budgetkalkylen, starta, jag vet inte. Det här är en sån här, när någon ska kravställa, tycker de så här, man ska kunna använda den här budgetkalkylen. Och så ska, det tar ju ganska lång tid. Alltså har man försökt göra en budget ska man sitta med alla sina papper där och lån och grejer och fylla i det här. Och, men vi vill ju inte ha den datan. Och det är så här, vi vill ju inte heller att de ingen ska få logga in den här heller. Vi vill inte ha några konton. Men vi vill ju inte att din data försvinner heller när du har fyllt i den där. Då blir de jätteförbannade. Det blir liksom en så här paradox. Så här, typ, vi vill inte ha den, men vi vill ändå att du ska kunna komma åt den igen. Och vi kan liksom inte lägga den på datorn för att det blir liksom så här konstigt. Så, eller vi vill inte lägga den i någon cookie heller. Det är så här. Så att de som byggde, jag har inte byggt den här sajten, men de som byggde den här innan la all den här datan som en jättestor encodad sträng i URL:en. Men vad tror ni hände när den här steg över 1024 tecken i? Då hände inga bra saker. Då slutade den här funka. Och då hade du liksom så här, då fanns datan fortfarande i URL:en. Mm-hmm. Okej, okay, fast det är ju inte vi har ju inte URL:en som tur är. För det har ju bara användaren och den har ju liksom, det kan vi ändå acceptera. Det är ditt ansvar om du sitter på ett bibliotek och skriver den här, så får du ändå på något sätt ditt egna ansvar. Vi har släppt handen lite från den här. Men så plötsligt gick den över 1024 tecken och den här lösningen slutade funka för att IE tyckte att inte att 1024 tecken i en URL, det ska man inte ha. Okej. Okay. Nu måste vi bygga någonting där vi tydligen då har den här datan om det är över 1024 tecken, men vi vill inte ha den. För att den här kan innehålla ganska mycket känsliga uppgifter. Jag styr ju inte alls om någon, liksom, någon går in här, hushållets ekonomi och sen typ, ja, vi lägger till en person och sen namn, oj, jag har ju plötsligt här. Oj, jaha. Och sen är jag född 1982. Jag är inte ett barn. Ja, så här skatta vi väljer här. Och sen har jag en lön. Ja, okej, det var ganska känsliga uppgifter där. Jag kanske har ett vårdbidrag, det är ju också fruktansvärt känsligt. Pension har jag inte än så länge. Barnbidrag, vad har man i barnbidrag? 950. Jag har aldrig sett den där, så jag vet inte. Ja. Och så får vi plötsligt en stapel och sådär. Och den här uppgifterna vill man gärna kanske kunna komma tillbaka till. Vilket blir problematiskt. Och du varken var tvungen att logga in. Eller du var inte tvungen, du liksom har, vi har ingenting gjort någonting, men du vill absolut inte förlora de uppgifterna, speciellt när du börjar fylla i saker som bostad och fordon och man kan lägga till lån och grejer här och räkna ut räntor och grejer. Och förut fanns den här jättestora strängen här uppe i URL:en. Men plötsligt var vi tvungna att göra någon slags YouTube-URL-historia där vi faktiskt måste spara den här datan på disk, vilket vi inte vill. Men hur gör vi för att vi inte, absolut inte ska komma åt den här? Och då är det, har du någon förslag hur vi gjort? Någon som gissar? Ja. Ja, det är en kombination av allt i hela universum kan vi säga. Det här är en nyckel som representerar en siffra i databasen egentligen. Det här är en, vad vi kan kalla en version av salt. Som i sin tur har de här i kombination tillsammans med en krypteringsnyckel som ligger i databasen, krypterar de uppgifterna. Så vi kastar egentligen krypteringsnyckeln på användaren. Ta krypteringsnyckeln, vi sparar inte den här. Du har nu som ansvar att dekryptera dina egna uppgifter. Vi kan inte ens läsa de här längre, utan du har du tappat bort den här adressen så är det kört för dig. Och vi kan absolut inte återskapa dina uppgifter på något sätt. Vi kommer inte ens försöka. Och varje unik post i databasen har sin egna krypteringsnyckel. Så att skulle databasen läcka ut så är det liksom kört, det går liksom inte. Och krypteringsnyckeln är liksom abnormt stor. Och det fina med den här också, eller fina, ibland är den pain, är att varje gång jag lägger till någonting i den här så får jag en splitten i URL. Bostad. Huset. Oj, caps lock. Jag vill ha ett lån.
3, 4, 5, 6. Vi har en 4% ränta. Det här är säkert helt orealistiskt. Spara. Och så plötsligt får vi en annan. Men då, nu glömde jag kanske spara det, men jag fick en helt ny nyckel här. Vi har en helt splitter ny. Så att även om du lyckas lista ut en, så kan det här bara vara en i vägen hela vägen till din slutgiltiga kalkyl. Så att även om du lyckas knäcka en, så vet du aldrig om det var den slutgiltiga kalkylen eller inte. Men vi lämnar ju också över ett ganska stort ansvar på användaren att faktiskt spara sin URL då. Det finns ju ett par sätt att göra det här också. Man kan också ladda hem det här som Excel, PDF, en budgetfil, och då får man egentligen en, ja, man kan ladda upp den egentligen här. Eller skicka hela sin kalkyl som e-post till sig själv. Man skulle vilja spara den här. Men är inte det stora problemet här kommunikationen mot kunderna? Ja, det tekniska. Ja, att liksom, ni har ju sparat det. Ja, ja, men alltså, som sagt, det finns någonstans här i den första sida. Början, vad den går ut på, vad det är. Att vi har inte dina uppgifter på det sättet. Utan den stora uppgiften är att de här uppgifterna vill inte vi ha. Men samtidigt vill vi inte tvinga någon att logga in, för då har vi plötsligt mer uppgifter. Så det, liksom, det blir någon sån här paradox där vi inte... Vi måste ha uppgifter fast vi inte vill ha det, men då gör vi det bästa av det och bara accepterar allting. Och så det själv kommer åt ens. Och det här är bara ett exempel, men antagligen det värsta exemplet på där vi går till vårt yttersta för att inte ha de här uppgifterna egentligen på något strukturerat sätt. Och likadant de här, alla de här adresserna är borttagna från saker som Analytics. Vi har ingen sånt på de här sajterna. Allting går bara mot liksom att det här är en kalkyl. Vi loggar ingenting kring de här sajterna och de här adresserna på något sätt. Det enda sättet det kan komma ut är om användaren själv slår bort sin adress. Har ni några frågor kring det här? Någon som använt den här någon gång? Det finns mycket beräkning. Varje gång vi tar spara resultat så genereras nytt, men det är väl gamla behålls. Ja. Så du vet, så datan till den kommer aldrig... Vi har ett jobb som kan köra, som kan sätta bort ett blombeviskvarat datum timestamp. Så vi kan säga att allting som är äldre än 3 år tar vi bort. Men vi har inte gjort det än så länge, men möjligheten finns i alla fall. Att vi kan göra rensningar på den nivån. Men vi tar egentligen inte bort någon data. Jag tror att det ligger ganska mycket data den här. Men det är en ganska stor databas. Och likadant så har vi några sådana här, när GDPR infördes så var vi också tvungna att samla det här GDPR, en sån här rolig grej. Att vi ska skicka in vem du är så att vi kan ta bort dig. Det är också en sån här. Och då har vi plötsligt uppgifter om dig. Och då gör vi liknande grejer att vi egentligen inte, de uppgifterna som du skickar in krypteras stenhårt. Och tappar du bort den här adressen då så är det också kört. Utan vi kan inte komma åt med uppgifterna om inte du ger oss nyckeln mer eller mindre. Men om jag då, om jag ska hårdra GDPR, ja, lite. Nu har vi sparat lyft om mig här, ta bort dem. Ja, det är klart. Det finns också en paragraf i som vi också lutar lite mot. Om det är för tekniskt svårt så behöver vi inte göra det. Och vi har gjort det för tekniskt svårt. Ja. Några exempel på den, eller har ni några frågor på den? Men egentligen går det ut på att vi vill inte ha din data. Det är vår approach till det hela. Vilket är en ganska bra approach om man inte typ driver en e-handel på något sätt. Utan anonymisera data sparar vi ju gärna i form av så vilken webbläsare du har, vilken skärmupplösning du har, vilka sajter du besökt och så vidare. Och när vi pratade om det tidigare, det här med vikten av att sätta mål i saker. Ska vi se om jag har den öppen. Ska se. Vi kan kolla på den först, får vi se. Vi ska se, vi byter lite här. Vi pratade om det förut att du kan ju inte, om du inte har mycket av det här med DevOps, att du ska, vi kan inte gå tillbaka till den sliden kan vi göra. Den här i mitten när vi säger continuous feedback, den blir ju ganska värdelös om man inte har någon liksom mål att gå mot. Man har liksom ingenting att mäta mot, man bara, aha, nu har vi lagt upp det här, vad nu? Vi har liksom ingen, vi får ingen feedback, vi har ingen målsättning med det här. Då blir det ju aldrig någonting av det här. Då vet vi aldrig om det här blev bra eller inte. Och det är ju ganska bra att i det här flödet på något, även om det inte liksom har direkt kopplat till
DevOps-bitarna så att ändå på något sätt ha någon slags mätning, någon bara liten punkt att typ det här vill vi uppnå, det här är målet med det vi bygger nu. Och sen går det inte att göra med allt såklart. Men många bitar är det ändå ganska skönt att ha dem på. Så vi kan visa en annan grej vi har knackat ihop. Kan inte göra det sen så får jag googla. Flygersättning har vi byggt. Det här är världens mest gömda länk. Flygkalkylatorn, om du någonsin har flugit flygplan, det har blivit försenat och så vidare, så måste vi göra beräkningar på hur mycket ersättning du är skyldig till. Som till exempel, om ditt flygplan är försenat, resan är avslutad, den var 3-4 timmar, var från Kalmar till Palma i Mallorca. Det är så många kilometer, vi flög med SAS. Ja, så har vi gett 400 euro i kompensation. Och det är ju inte det roligaste det här, utan det viktigaste är att kommer någon igenom det här flödet? Det undrar vi. Vi har byggt den här jätteavancerade tjänsten som beräknar 17 000 olika utfall och så vidare och har jätteavancerad. Men var det någon som faktiskt lyckades gå igenom det här? Är det någon som liksom kom igenom den här? Det är liksom det vi undrar över, annars vet vi inte. Den var jättefin och det gick jättebra. Men ja, är det någon som lyckades? Och då ska vi visa hur vi kan göra mäter det. Och det är också egentligen lika viktigt mättal som typ mot servern bra. I många fall. I alla fall i DevOps är det. Kanske inte i configuration management, men i just DevOps-bitarna så är ju det minst lika viktigt. Skulle jag säga i alla fall. Ska jag bara se om jag kommer åt dem härifrån. Kommer jag på. Nu ska vi se vad jag ska... Det här är Microsoft Teams som du förmodar. Och det då vi har är diverse såna här dashboards för att se utfall av det vi har byggt. Så vi kan se om, i vårt fall har vi konverteringsgrad, hur många lyckades utföra den här guiden och kom igenom. Och när vi bygger någonting med det här continuous delivery och DevOps-flödena egentligen är det ju viktigt att veta om det vi bygger faktiskt fungerar. Annars kan vi ju aldrig ta några bra beslut i de här flödena. Du kan ju snurra hur mycket som helst i den där åttan. Men om du aldrig vet om det blir bra så är det liksom ganska hopplöst. Och därför är det ganska viktigt att veta att man har att folk faktiskt lyckas använda dina tjänster. För att vi pratar ju mycket teknik och om CPU är hög eller om minnet är högt och så vidare. Men det spelar ingen roll om ingen kan använda dem. Så här är ett exempel på vi använder Google Analytics för att göra de här dashboardsen. Där vi kan se då hur många som egentligen lyckades genomföra de här grejerna. Och man kan se det egentligen samma som när man använder Analytics kan ni se över tid här till exempel. Att sen den 11 oktober så är det ju 469 försenade flyg och 19 nekade ombordstigning, vad det nu skulle kunna vara. Sen kan man se över tid också. Men det är de som har använt tjänsten i samlingen, vad de väljer på val. Ja, exakt. Hur de lyckas gå igenom de här flödena. Ska vi se om jag har tappat bort min mus igen. Ja, vad är du? Så att i det här flödet, i DevOps-flödet egentligen, så är det en ganska viktig bit att fundera på. Även om det inte är kanske så uppenbart först. Och minst, om man inte ska säga viktigare, än att kanske mäta hur mycket minnet servern har. I många fall. Jag har inte så där jättemycket mer och tar jättegärna emot lite frågor om ni har någonting ni undrar över. Ska vi se om jag hade något mer. Jag är ju sämst på det här med att skapa presentationer. Nej, jag hade inte mycket mer. Har vi ingenting från distansstudenterna? Det är ett 20-tal som sitter och lyssnar, men det har varit lite tyst i Slack. Kan ta en liten allmän sådär. Jag bara funderar, ni har ju kommit väldigt långt kring tankarna kring det här DevOps och Continuous och sådär. Har ni gjort, eller har du varit med på resan och gått från en mer kanske traditionell, liksom mer vattenfallsmodell och sånt där? Alltså, ställs man inför problem där? För jag kan tänka mig att det är liksom... Företagskulturen måste liksom göras om, man måste få med sig alla medarbetare och sånt där. Och några erfarenheter kring det. Absolut, det finns människor som, när vi tog över projekt, som bara genast plockade bort DevOps-flöden på Medium.
Alltså vi, och det är det som vi pratade om i början, att vi är olika team. Och vårt team jobbar inte, det här är liksom vårt arbetssätt. Och varje team har som uppgift och ansvar att själv jobba, eller man får rättare sagt, utveckla sitt egna flöde. Vi har andra team som absolut inte jobbar som här. Det är väldigt mycket vattenfall, liksom, överlämningar till test och sen ska det upp ja, någon leveransgodkännande och sen ska det bara någon tadadam med trummor grejer, någon leverans och sådär varje varannan vecka. Liksom. Så att absolut så är det så att det finns ett motstånd mot det här också. För att om man ska vara rent krass så är det så att vi tar ju bort väldigt mycket roller och det är ju inte alltid jättepopulärt. Det är ju så. Det är ju hela vår målsättning att minimera och slimma av vår. Vi vill ju inte ha något steg som känns liksom som blir något slags flaskhals. Det är ju vår målsättning. Men det finns ju de som inte vill jobba så utan ser ett annat värde eller har en annan förutsättning. Att de jobbar med en miljö som inte har stöd för det här. Eller att en kund som inte vill ha det här. Utan de vill ha den här slå på stora trumman leveranserna. Utan det är viktigt för dem. Så att absolut så är det så att det finns en annan sida av myntet också. Men går ni in ibland i andra team och försöker inspirera eller hjälpa igång med sådana här? Vi har ju varje onsdag så har vi sådana här vad vi kallar Meridium Talks. Där vi presenterar olika saker. Och där presenterar vi ofta sådana här lösningar som vi har kommit fram till över tid då. Att vi gör på det här sättet och vi ser de här vinsterna av det. Absolut, så är det. Så att, och vi pratade om i början det här med Octopus Deploy och Team City. Det var ju ett team på Meridium som började med det. Och nu har ju alla team anammat det egentligen. Alla använder de flödena, men sen kanske inte hela vägen ut. För det är, alla levererar nog mer eller mindre kod på det sättet. Men det kanske inte är... Flödet i sig kanske inte används, man använder mer byggservern än själva flödet. Jag har fått en fråga från distans. Vi hade ju kontor i Stockholm och Kalmar. Ja. Är det några som sitter i distans och jobbar ifrån? Nej, det har inte jag. Men man får jobba hemifrån, det är inga problem. Men jag tror inte vi har några, nej vi har inga distanser, tyvärr. Men jag vet inte om vi, det är nog bara för att vi aldrig ställs inför situationen tror jag. Det är som, jag har webbprogrammering, så jag, men det känns det här mer riktat på serverhantering och sånt? Eller alltså är det här något du skulle rekommendera till att söka till som webbprogrammerare? Eller? Det kommer ni ju, tänker du? Ja, på mig. Ja, alltså det är ju 99% webbprogrammerare. Aha. Det är ju väldigt få som inte har någon slags webbprogrammering. Så det är absolut. Det här är ju bara en liten del av Meridium. Jag kan säga att 90% av min tid går ut på webbprogrammering. Det här är bara en... Vi pratade om det här med T-formade människor förut. Att man kunde flera saker. Det här är ju inte min specialitet på något sätt. Utan det här är ju bara någonting som vi gör också. Sen har vi människor som är mycket, mycket bättre på det här än vad jag är på Meridium. Men jag kan lite av det här också. Och det är lite det man tänker så här, att alla kan en liten del. Man behöver inte vara specialist. Men det är alltid skönt om det är någon som kan lite mer. Som kan vara lite vägledande för de andra hela vägen. Men det är, att starta upp sådana här flöden, det är ju lite att läsa på i början. Som ni säkert, det är därför den här kursen existerar, skulle jag misstänka. För det är ju ett tankesätt mer än kanske en teknik. Det är mer en kulturell fråga oftast också. Jag tänker att det måste också vara mycket baserat på er kunder. De kanske ställer krav också på att kanske ha befintlig miljö som ska användas ibland. Och det måste ju påverka väldigt mycket hur vilket sätt ni kan jobba med. Vilket sätt? Som introducerade Azure på något sätt. Utan de hade ju de här miljöerna från början. Vi har ju egentligen bara förfinat flödena som vi tog över. Att göra dem mer liksom mindre hinder på vägen. Men det finns ju de som sitter på de här klassiska miljöerna som det jag berättade när det egentligen sitter någon från Indien och tittar på när jag levererar kod. Det finns ju sådana kunder som har dem. Alltså hostingmiljöerna där vi omöjligt kan skapa de här flödena. För att vi har liksom, förutsättningarna finns inte där. Så absolut så är det så att vi inte är långt ifrån hela vägen fram. Utan det är väldigt mycket från miljö till miljö. Men det är ofta många teams målsättning är ju att nå dit. Och även om man inte når hela vägen så kanske man kan nå 75%. Inga mer? Då får vi väl tacka Niklas. Vi får lite rör på det.
Och vad intressant att höra, tycker jag, hur ni jobbar. Skiljer sig lite från hur vi har pratat om i de här kurserna. Ni känns ju som att ni nästan inte har det här med operations-teamet. Det finns ju inte i eget projekt i alla fall. Nej. Utan det har ni ju liksom nästan lejat ut till Azure, ja, att själva ta hand om den biten. Så det är intressant att se att det funkar. Och jag kanske är mer fråga, så här, men hur funkar med SLA och så vidare mot kund? Hur mycket ni lägger över till Azure och vad ni... De köper, det är inte vi som står för Azure-licensen egentligen, utan de köper sin egen Azure. Så de har ju Azures SLA. Mm. Men sen har ju vi kanske en responsgivande servicetagande gentemot vår kund. Där vi finns tillgängliga en viss tidsperiod baserat på vad de köper egentligen. Och det finns så här olika nivåer, antar jag, på servicenivåer. Mm. Men de är systemägare egentligen, ja, det är inte ni som är... Det är det som är det fina, att ha en ganska mogen kund. De har ju själv utvecklat det internt hos dem. Och i London använder också samma Azure som vi gör. Alltså, det är ju förutsättningen för att kunna göra så här med en kund är att man ska ha en nästan IT-mogen kund som förstår fördelarna med det här. För att annars, har man en väldigt gammalmodig kund så kanske de kommer köpa en server och ställa i ett tag. Och så säger de, nu får ni använda den. Här har ni en ADP. Ja. Ja, men det är skönt att ni är ju mer som en konsult. Ni kommer in och hjälper dem att få igång den här miljön. Ofta är det ganska drivande att fungera det här också. De har ju ingen, de ser ju inte vinningen oftast i de här kampanjerna. Utan det är vi som säger att om vi gör det här så kommer vi på sikt kanske spara det här. Vi kan göra säkrare leveranser. Den här från början när vi tog den här sajten, vi gick ju ner säkert 2 minuter när vi gjorde leverans. Och det var en stor grej med leverans. Det var så här, nu är det av, då får vi skicka ut mejl till alla och bara nu kommer det gå ner. Men sen vi ändrade det. Deras mindset är det här den största förändringen vi gjort. Det sköna är att de märker inte, om vi gör en bok och vi upptäcker den först så kan vi rätta den när de märker det. Det har aldrig hänt. Ja, intressant. Jättekul att Tack så mycket.